Hej allihop och välkomna tillbaka ska ni vara till en ny video som jag har gjort här på Youtube. Och idag så tänkte jag faktiskt dela med mig av mitt eget uppvaknande. Vad som tog mig hit där jag är idag och lite annat smått och gott. Det är en jättefin vinterdag idag och snön ligger tjock på taken. Och jag hoppas att det får ligga kvar ett tag nu, ända fram till jul hoppas jag. Men nu ska ni få se min nya video, så varsågoda. Vi befinner oss mitt inne i en tid av kaos och stress som skapar förvirring och utbrändhet i en allt större skala i samhället. Otryggheten växer sig allt starkare och många av oss undrar kanske vart vi är på väg. Min tro är att vi är precis där vi ska vara i förhållande till våra förutsättningar vi själva skapat fram till nu. För det är vi som är samhället. Våra individuella och gemensamma tankar, känslor och handlingar påverkar vår omgivning antingen negativt eller positivt, beroende på vilka val vi gör. Om vi ser på samhället idag så är det endast en spegling av våra tidigare tankar, känslor och handlingar. Det är summan av vårt kollektiva medvetande från det förflutna. Kan det vara så att det är vårt kollektiva ego som sitter på tronen i samhället idag? Jag tror att det är dags att öppna våra hjärtan och börja se med klara ögon på en ny vision för oss. Det fantastiska är att vi har kraften att förändra det vi inte vill ha längre. När någonting inte längre tjänar något syfte så är det dags att ändra riktning. Det är meningslöst att inte komma vidare, att sluta växa. Vi behöver utmaningar för att växa som människor. Utmaningar kan hjälpa oss att öka vår medvetenhetsgrad om vi är villiga att lära av våra misstag. Utmaningarna vi står inför just nu är ett ypperligt tillfälle att lära av våra misstag och därmed höja vår medvetenhetsgrad. Vi står på gränsen nu till att få en ny upplevelse av oss själva som individer, men framförallt tillsammans som en enhet. Vi har nu chansen att gå från en materiell värld till en mer humanitär och kärleksfull värld. Jag tror att det redan har börjat. Och det kaos och förvirring som många av oss kan känna av är endast egots försvar att fortsätta besitta tronen. Rädsla för förändring är dess verkan. Egot är orsaken. Därför är det alltid egot som står i vägen för sanningen. Ju tydligare vi kan se det här, desto mer förstår vi att det är dags att göra en förändring. Det är vi som är skaparna av våra samhällen. Ju fler av oss som inser det här, desto snabbare blir skiftet. En ny tid av mer konstruktiv art, där medvetenhet och klarhet utgör ett fruktsamt samhälle, där nya intentioner föds. Jag tror att det här redan har börjat. Och även om det ser mörkt ut ibland, så tror jag att det endast är en del av processen. Jag tror att det är dags att föra in medvetenhetens ljus in i okunnighetens mörker. För att bli medveten behöver jag modigt se min egen sanning och kanske även mitt eget motstånd till förändring. Jag behöver namnge det vid dess rätta namn för att det ska kunna upplösas och ge plats för en ny vision. Det fantastiska med oss människor är att vi brukar bli mer kreativa när vi står inför ett hot. Det är som om vi plötsligt vaknar upp och inser att vi måste göra någonting nu. Våra sinnen öppnas då automatiskt upp till någonting nytt och vi löser situationen till slut. Det här hände mig för 13 år sedan. Jag hade levt mitt liv med många intensiva utmaningar som till slut gjorde att jag inte stod ut med all ångest och inre förakt längre.
Så jag började hitta sätt att ta mig därifrån. Det var genom självmedicinering i form av alkohol, vilket tog mig in i ett beroende och destruktivt leverne under en tid tills jag totalt föll ner på botten av det hål jag så länge försökt att fylla. Jag minns klart och tydligt den natten då någonting inom mig skiftade och det som varit jag försvann. Innan jag fortsätter så vill jag gärna dela med mig av en dikt jag skrev då det var som tuffast. En konstgjord lek med sorger och svek har jag tappat det jag hade på vägen. De mörka skuggorna i mitt hjärta finns ännu kvar. Jag undrar vad det är jag har förlorat. Ska jag fäktas mot världen än en gång? Min styrka har tappat sin värdighet, den värdighet jag så hårt höll fast vid. De minnen jag har fortsätter att plåga mig, men varför kan jag ej besegra dem? Jag måste vakna ur den här djupa sömnen innan jag vänjer mig vid den bittra smaken och äter mig inåt tills det inte finns något jag mer. Jag hade druckit och tagit tabletter i min förtvivlan och viljan att komma bort från den intensiva smärtan av att vara jag. Det var ett rop på hjälp som ekade i ett inre hål av tomhet och ensamhet. Jag somnade in, men en kraftfull och bestämd knuff i ryggen fick mig att vakna. När jag vände mig om fanns ingen där, bara en inre och diffus känsla av en inre röst som sa: nu är det nog. Efter det uppvaknandet var jag totalt sårbar och skör. Jag visste inte vem jag var längre och mitt enda alternativ då var att ta emot all hjälp jag bara kunde få. Jag hamnade på behandlingshem och det var där jag för första gången förstod att vad ansvar verkligen handlade om. Det var inte vad jag hade trott. Att ansvar var baserat på etik och moral där konsekvenserna var dömande och hårda om jag misslyckades. Ansvaret jag har mot mig själv handlar idag om kärlek, inre ro, glädje och framförallt mitt inre syfte. Att älska mig själv som jag är, ta hand om mitt eget mående genom att vidta åtgärder när det behövs och genom att ge mig själv det jag behöver när ett behov uppstår. Men utan genvägar, endast sanna behov. Det kan vara till exempel att ta hand om mina tankar och känslor på ett konstruktivt sätt istället för att projicera och kasta över mina tankar och känslor på någon annan. Jag behöver även säga ifrån när det behövs, utan att få dåligt samvete för det. Det är alltid jag som tolkar en situation genom mitt eget filter av tidigare upplevelser, genom mina tankar som direkt påverkar mina känslor. Det här kräver naturligtvis en hel del arbete med sig själv, men det är det enda som kommer att ge ett beständigt resultat i slutändan. Självkännedom är faktiskt en av de stora nycklarna till framgång. För när vi förstår oss på oss själva så är det lättare att förstå sig på sina medmänniskor. Och det här banar då väg för fina och bra relationer. Idag kan jag se tillbaka på min resa och förundras över hur mycket jag har vuxit som människa utav mina utmaningar. Men även hur mycket potential jag har som ännu är outforskat. Jag nöjer mig inte längre med jantelagen. För allt det går ut på är att hålla mig bakom samhällets gamla stängsel av förlegade regler och normer. Hur ska jag då kunna växa och förändras till det bättre? Vi är underkastade en resa av utveckling, och för att en utveckling ska ske så krävs en förändring. Hur mycket jag än vill vara 20 år och vacker hela tiden så fungerar naturen annorlunda. Men med åren så växer en djupare inre skönhet fram som når bortom ytans begränsningar. Men även en medvetenhet om skönheten i allt istället för att begränsa den.
Att tillåta sig själv och vara sig själv är att släppa sin historia om vem man tror att man är på grund av tidigare erfarenheter eller det förflutna. Det har ingenting att göra med vad du kan skapa från och med nu. Allt handlar om ett skifte i perception. Det som var omöjligt för en liten stund sedan blir plötsligt möjligt. Detta ger en indikation på vår potential. Att vi är kapabla till att uppnå det vi vill, när vi vill och hur vi vill. Till vardags verkar det som om att vi har tappat denna förmåga, och det är väl inte meningen att vi ska behöva gå igenom ett hot för att den ska bli synlig. Om vi inte tror på oss själva så kommer vi att leva ett destruktivt liv eller någon annans drömmar om mål. Det innebär att man inte tar ansvar över sig själv. Det betyder att man förgör sig själv. Jag tror att vi alla har någonting att ge till världen. Och när vi delar det vi är mest passionerade över så inträffar någonting magiskt. Vi kan inte ta på det, men vi kan känna det. Det kommer djupt inifrån oss själva. Det är en känsla av inspiration, kontemplation, frihet och ett inre lugn. Det är en känsla av att ha kommit hem. En känsla av syfte. Jag tänkte nu avsluta den här videon med en till dikt som jag har skrivit. Den går så här. Du lider, du strider, fast du ibland överdriver. En tung och bitter ängslan är det som gör dig så fängslad. Vad är det som gör livet så svårt? Vad är det du sörjer så hårt? När ska du förstå att livet är en depå man måste fylla på? Men ditt bränsle är slut, du ser ingen väg ut. Vart ska du gå när ingen hejar på? Om du lyssnar till ditt hjärta istället för att smita ifrån din smärta. Ty smärtan är drevet, även om du inte nu kan se det. Jag lovar, jag svär, det du känner är det som dig lär. Att din känsla som du stängt inne är vad som förgiftat ditt sinne. När du förstått vad det är kan en barriär dras isär och du kan se att du är lika värd som alla andra här. Varför ska du gömma och fortsätta glömma när du vet att du har så många förmågor kvar? Snälla, ge inte upp, för du har så mycket att ge. Det finns så många som längtar att få se dig åter le. Ha en fantastisk dag. Vi ses snart igen. Hej då! Ja, det var det. Det var allt för den här gången. Och tyckte ni om videon så får ni jättegärna trycka tummen upp. Och ni får gärna kommentera. Eller prenumerera. Ha en fantastiskt fin dag. Det ska jag ha. Nu ska jag ut på en vinterpromenad. Hej då! Heading back to what used to be home, passing by those little towns I know so well, stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving is like a spiritual cleanse where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road,